Då ska ni vara väl hjärtligt välkomna till ett avsnitt av Allt om ett Guitar Gear podcast. Jag heter Ulf Hedlund och jag heter Fredrik Heghammar. Men Fredrik, vad ska vi prata om idag? Idag så ska vi prata om ja men liksom hur vi tänker när man väljer pedaler mm. till sitt bord. Mm. Vi ska prata om någonting som Fölster kallar för Untrue Bypass. Spännande. Det är väldigt spännande. Och vi ska prata om Phase 95 Från ja. MXR. Ja. Ja, men häng med. Ja. Yeah. V ja. <laughs> Var ska det vi börja? Med? Exakt. Hur man väljer pedaler eller hur man ska uttrycka det. Det är ju ett eh... Det är ett intressant och väldigt brett spännband. Alltså det... ja, men vi snackade om gas i förra avsnittet till yes. exempel, som ja. är ju en parameter här såklart, ja. som vi kan titta och beröra. Men jag tänkte också att vi skulle prata om, liksom så här, ja, men hur tänker man? Vad, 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 vad tittar vi efter? Vilka kvaliteter vill vi ha? Eh, liksom, ja lite så. Storlek, ja. eh, ljud, mm. eh, interaktion. Ja. Lite sådana saker. Ja. Och du var ju på mig där när jag sa att jag hade lite gas på en flint. Mm. Så vi kan väl dra det plåstret på en gång? Kan ja, alltså, eller vill du börja någon annan? Nej, nej, nej men det, det kan vi knyta an lite grann här. Att, för att du har ju snackat om ja, men varför köper jag inte en flint för? Och så dyker det upp flint hela tiden, för de är ganska vanliga. Ah, ja. Och du hoppar inte på det, men egentligen är det precis den pedalen du kanske egentligen behöver. Och då undrar man ju, har du analyserat varför det inte blir så? Eh, ja, och då, jag, jag har och, en egen teori. Här, eh, okay, den, och då snackar ja. vi om då att jag har ju mitt lilla bord här där jag eh, har en h på. på. Mm. Det satt ju långt, långt inne för mig att jag skulle ta mig dit. Ja. Eh, och eh, Anledningen att jag ens tänker på att jag ska ta bort den är ju för att jag ut, har inte utforskat den riktigt än. Jag har ju några ljud som jag använder mm. som låter, tycker jag låter jätte, bra mm. eh, Men att då tänker jag så här, vilka ljud använder jag 90% av tiden? Om man ska mm. använda då 90%-regeln. Ja, exakt. Den är bra, <laughs> hur ja. man utvärderar någonting. Ja. Jo, men det är ju eh, att jag ibland då trycker på ett stort svulstigt reverb. Mm. Eh, och eh, och att jag också gillar Harmonic Tremolo. Då, mm. så att säga. Så att den, om jag skulle ta bort h så skulle jag kunna använda de här eh, delay eller reverben. Mm. De är inte ens i närheten av h 9 reverb egentligen. Men det skulle göra jobbet. Ja. Och jag skulle då dessutom få Harmonic eh, eh, Tremolo. Mm. Mm. Eh, det är därför jag tänker på det. Ja. Eh, och att den liksom är enklare att använda. Mm. För att Det är två saker här som jag, ja. som jag kan se. Dels är det här att... Eh, jag vet inte hur jag ska uttrycka det här, men jag känner, jag, nu kan, ska jag inte lägga ord i mun på dig, Nej. men jag känner att jag själv, men jag ja, ja, men jag själv har någonstans, jag vet inte vad ska jag ska uttrycka det som, kanske en snobbighet eller en vilja att gå en egen väg, mm. någonting sånt. Och, du vet inte om det är bevekelsegrunden för dig, men om jag, jag kan, det jag kan känna för mig personligen är att, att Ibland så vill jag göra det svårare för mig. Jag vill inte, den enkla easy way out som skulle vara så klockren. Mm. När jag sätts inför ett självklart val som är lite för enkelt. Ja. Så, vi, så, så har jag någon här inboende tjurighet. Som, nej men så enkelt ska det inte vara. Utan jag vill hitta... Mm. Ja, men så är det. Jag, jag, vill, jag vill inte få det färdig. Det här, där vi snackar om det här... Allt, allt är färdigförpackat utan jag vill själv hitta dit och sen kanske jag ger mig in på en jättekrånglig väg med en jättekrånglig pedal och sen efter tre månader av blodsvett och tårar och svordomar och mycket meck så har jag nått ett fått ett ljud som är lite sämre än vad en flint skulle varit, men jag har gjort det på mitt sätt. Ja. Och då kan man tycka, men varför hela freden utsätter du dig för det? Och, då, och där är vi lite grann inne på det här med varför vi köper grejer och sånt. Jag tror att jag, för mig är det viktigt att kunna ha nått dit på mitt sätt istället för att få det Liksom serverat färdigt. Jag, jag har ingen aning om om det är samma bevekelsegrund för dig eller hur det nu ser ut. Det, det, det här kanske låter som en väldigt... Nej, nej men h sitter ju på mitt bord. Om mm. man inte pratar om att välja pedal då, av mm. en anledning, det var att den låter väldigt, väldigt bra. Mm. Den har ju otroligt mycket fördelar som mm. jag inte använder. Mm. Men den har ju en stor nackdel och det är det här med att kunna använda flera algoritmer samtidigt. Mm. Till exempel så Uh, jag använde ju den ju då när den kom på bordet så använder jag ju den till delay. Mm. Uh, uh, men jag vill ju också kunna ha det svulstiga reverbet då som jag använder nu när jag har en annan delay-pedal till den. Då ja. mm. Så att egentligen så är den lite begränsande men uh, på något sätt så gillar den av olika anledningar. Men första och främsta är att den låter väldigt väldigt bra. Mm. Det andra är att jag tycker att det är kul att ha den nu när den är så jävla ute också. Ja men precis. <laughs> och, och då... Men man frågar dig så här då, liksom, varför... Kan man... Se han på bollen kan ja. man säga. Orsaken till att du inte byter ut H9 igen mot en flint då, är det för att... Ja, det är för möjligheterna. Att det finns mer grejer i den som ja. du skulle kunna göra Men fast... Men det, det är ju inte den optimala multipedalen heller Nej. för mig. Och sen är det så här också, att de här möjligheterna du beskriver använder du ju aldrig heller. Eller väldigt sällan i alla fall. Ja, jo, men jag har börjat eftersom jag då liksom har routat den nu så att jag kan använda den liksom, på så sätt. Men jag kan ju bara, ändå bara använda ett ljud i taget. Så mm. när jag då, om, om man ska säga så här, de gångerna som jag gillar att gå loss på H9, mm. då är det nästan alltid att det är ett, ett stort fett reverb som ligger och, och ja. rullar. Och då kan jag inte använda något annat. Så egentligen borde, man ju, borde jag ju titta på eh, en annan pedal som har åtminstone två algoritmer. Då. Ja. Och det finns det ju massor. Så att vi, får se. Ja. vi får se. Och så har jag ju nu på sista tiden tänkt, så här, ska jag inte sätta pollen där istället? Då? Mm, mm. Eh, ja, men, men så det var en liten sån grej. Men, och då kan man tänka, så här, hur väljer du då pedalen? Ja, men då tänker jag så här, ett, vad är liksom... Så jag tänker alltid, vad är det jag alltid, vad är det jag kommer använda mest? Mm. Och eh, gör den det här väldigt bra? Eh, till exempel om jag väljer en drive, mm. då gör det ingenting om den driven gör bara en grej. Mm. Det, det gör absolut ingenting. Mm. Säg jag som har en drive som gör allt. Ja, ja. ja, men. <laughs> ja men jag använder ju det nästan bara, ja men det är ett par, par tre ljud. Ja. Men nu råkar det vara så att, att jag älskar det ljudet. Mm. Eh, och, och, och då är det så. så att... Många pedaler väljer jag ju för ett ljud, mm. eh, faktiskt. Eh, och då kan det vara så att jag först då går igång på hur det låter, men att det inte funkar när jag sätter ihop det med andra pedaler som jag gillar som har ett ljud. Mm. För de måste också spela ihop, så det är nästa parameter. Mm. Och då kan jag ju välja att byta allt annat eller, byt, eller in, inte skaffa den som jag då, ja. alltså förstår mig vad jag menar? Så ja. det, det, är ju, det här är ju ett, det är ju det är som att göra en låtlista, det här är komplicerat. Ja. Och det som gör det extra komplicerat är ju lite grann, både du beskriver men framförallt det jag beskriver är ju att, hade det varit så enkelt så att jag vill ha det här ljudet, den här pedalen gör jobbet, jag sätter ihop ett pedalbord med mm. utilitypedaler... pedaler för att de ska göra ett jobb och ska låta så här. Det hade varit skitenkelt. Men så kommer den här känslomässiga grejen in. Mm. Det här med att... och, det, kan vara all, och det, här, det här är så ytligt, men det kan vara allt ifrån att det här är inte är en snygg pedal. Ja, absolut. Eller att min gas driver mig till den här pedalen. Mm. När min hjärna, utan att vara affekterad av gas, mm. borde ta den andra pedalen. Mm. Ska jag verkligen ha en tube screamer här? Ja. alltså Det jag menar är att problemet för mig är att det inte bara är ett väldigt kallt, objektivt beslut utifrån en, liksom ett behov, en behovsanalys, utan i hela den här processen så smyger sig in gas, det smyger sig in känslor, det smyger sig in massvis med saker ja. som gör att man oftast hamnar med någonting som, hur kom jag hit? Mm. Den känslan. Jag vet inte om du känner igen det här, jo, jo, absolut, att, absolut. Att, men varför hela freden har den här pedalen för den? Den gör ju inte Någonting bra. Varför fick jag? Jo, men därför att... Och sen mm. har man en, en mm. orsakskedja. Men som oftast är väldigt, väldigt liksom färgad av någonting mm. annat än bara liksom, utility, eller vad man ska säga. Ja, men absolut. Mm. Och, och jag vet inte om du känner igen det hela, att du har hamnat med grejer till, som, som inte egentligen funkar, men som du det drev dig dit på något sätt. Mm. Eller, eller kan du slå av Ganska länge sedan det var mm. så, faktiskt. Mm. Men, eh, men det har hänt. Mm. Och att jag vill att det ska funka. Ja, men precis. Mm. Och där har du ju liksom den här kopplingen till gas. Att mm. du har en känsla, en vilja som inte alltid... Det finns en massa andra varningssignaler som säger att det kanske inte är rätt val. Nej. Men som man ibland kör över bara för att man vill att det ska funka. Precis. Och sen så är det här med kompromissa. Mm. Eh, det är jag jävligt dålig på. Mm. <laughs> men, och det var ju liksom då när jag skulle bygga det, det här optimala bord, tänkte jag. Eh, modernt, flexibelt eh, och eh, fantastiskt Att, eh, kunde det ha blivit. Jag skulle ju ha... <laughs> kun... Om du har följt ditt spår, eller vad? Mm, mm. Nej, men om jag, om jag, om jag, om jag kunde kompromissa. Okay. Det är det. Mm. Och det var ju det här HX-stompen. Mm. Fantastisk grej. Mm. Kanon. Och så skulle jag ha HX-stompen och så skulle jag ha Automatonen. Mm. Och så skulle jag ha en Morningstar. Ja, färdigt. Äh, ja, ja, kan göra allt. Ja. Eh, men eh, då hade ju vi möjligheten att jämföra. Kommer du ihåg Vi satt mm. hemma hos dig. Mm. Och då var det liksom, det var för mycket skillnad för att jag inte skulle gå den jobbiga vägen. Ja, och, och, men då hamnar det också det här. Liksom, skulle du ut på en turné till ja. exempel och spela och du behöver en sånglist allt ska pang, pang, pang och det du inte är Mm. Ditt ljud är inte huvudrollen, utan mm. artisten som är huvudrollen eller bandet. Mm. Så hade det varit klockrent. Mm. Men du har ju den lyxen att kunna välja ett annan, en annan väg. Så är det. Så är det. Mm. Men mm. om man tänker sig så här, när jag mm. väljer pedal då i alla fall. Mm. Så är första... Eh, nu struntar vi i att jag köper pedal för hur de ser ut. Ja det, har, det var länge sedan jag gjorde, för sig. Ja, sig de här bitronics-pedalerna är ju väldigt snygga. Ja, <laughs> men, och De låter jävligt coolt också. Ja. Men, men och låt, låt säga att jag är liksom, det är nästan så att jag mer skulle köpa en pedal för att den är ful nu. Ja, men det blir en ful, snygg. Ja, men alltså ja. bara för att du gör en kul grej. Det, ja. det ser ut som en jävla råttbo. Det hade inte gjort någonting. Jag har tre rose. Tänk på det. Här. Ja. Det är inte världens snyggaste pedal. Liksom. Din, din bukett. Mm. Ja, eller hur. Eh, jo, nej, men alltså då tänker jag så här. Okej, okay, eh, då har jag ju oftast eh, gått igång på någonting. Jag åker och testar och jag känner så här. Åh, oh, den här låter kanon. Mm. Eh, kan du göra mer grejer mm. än en? Eh, och eh, om det finns två pedaler som där de gör precis samma sak, låter lika bra mm. och den andra kan göra fler grejer, mm. då kan det vara att jag liksom rent så här rationellt tänker ja, men det är bra. Mm. Men, men nu, eftersom jag har hållit på så mycket med grejer, så kan jag också säga, ja, men okay, den här pedalen, ja, men ta Hyman till exempel, mm. som är en favorit hos båda just mm. nu. Den mm. har jag ju liksom, det är en analog fuss med Treble Boost också. Mm. Och då, jag har ju allt mitt uppkopplat I Midi, så att jag sätter ju på min Huima med att den sitter i en Audio Loop, då, som sätter av och på. Mm. Jag kan ju inte välja då om det är Travel Boost eller fuzz Nej, du kan välja loopen och sen måste du trycka på pedalen ja, för att kunna välja. Och, och ja. det är ju väldigt, väldigt dumt. Ja. På att, du använder den ju som, som seriell till kedja, så ja. du, trycker, du använder ju pedalen av och på. Ja. Men om jag hade hittat en pedal som lät lika bra, men att jag med Midi kunde välja om jag skulle ha treble Boost. Ja, eller, då skulle mm. jag välja 100% den. Ja. Eh, och det är inget illa mot Huima, utan det är bara handhavande. Ja. Liksom att, okej, okay, går den att styra med Midi och låter lika bra som allt annat. Ja, då skulle jag kunna tänka mig att ta den. Mm. Är det en pedal där som har liksom en ratt och mm. ljudet jag vill ha. Mm. Då skulle jag köpa den direkt. Ja, ja det, det är, är en... sådana såna essentials. Ja. Men så kommer man till de här. Eh, men vobbelljuden. Eh, mm. Modulationsvarianterna Ja, precis. Mm. Och då är det så här. Nu för sig använder jag det mer. Jag använder det ganska mycket ändå. Men jag har förstärkare med, med Tremolo. Uh, Magnatonen med sitt pitch shifting och den här grejen. Så mm. att det, och det är väldigt få grejer som slår det. Ja, verkligen. verkligen. Eh, men om jag nu spelar på något som inte har det. Ja, men då har jag de här Chase Bliss-pedalerna nu då. Mm. Och där är ju så här. De har jag eh, hållit mig långt, långt, långt borta ifrån. Mm för att de ser för avancerade ut. Mm. Men jag har ju aldrig bemödat mig med att läsa manualen heller. Nej. Och när jag väl gjorde det, när jag bestämde så här, ah, men jag vill supporta dem, jag tycker de låter kanon, de är coola, eh, företaget är coolt, det här är någonting som jag vill ha, mm. eh, för det känns jag. Mm. Eh, och då har jag börjat sätta mig in i dem, de är ju inte så komplicerade. Nej, för, för det, det du berör nu är ju också det här liksom att man väljer pedaler utifrån man behöver vissa effekter, okej, okay. så hittar man då pedaler som har den effekten och så lyssnar man på det eller om man har tur nog testar det. Och sen så kommer man fram till att, ja men de låter bra. Och sen har man då den andra delen som du beskriver nu, det här mm. med funktioner, fler funktioner. Och har du då alla de här som är då antingen analoga med, med digital kontroll eller helt mm. digitala så har du ju, så kommer en annan komponent i hela och det är det här arbetssättet eller workflow. Det här ja, med ja, absolut. Hur hur, hur extraherar jag ljudet ur de här? De har massivt med bra ljud. Framförallt om det är analoga pedaler som Chase Bliss som styrs digitalt. Så låter det alltid bra, bra i och med mm. att det är analogt. Men det är det hur man... Och då kan jag ibland känna så här att okej, okay, på pappret och även hur den låter så är mm. den här pedalen jag ska ha. Men det finns ett, det är inte intuitivt workflow och ibland så, det tar för lång tid att extrahera ljuden jag vill mm. ha ur den. Och då kan jag ibland ditcha en pedalen för att det blir för, alla andra är bara av och på, upp med ratten och pang, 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 hitta ljudet och sen mm. så, men den här tar en kvart för att hitta ljud. Mm. Då kan det ibland vara den här liksom hindret som gör att jag mm. ditchar den fast den egentligen borde finnas där. Men jag skulle nog vilja säga att eh, du och jag är lite dåliga på det, vi har blivit bättre. Mm. Framförallt jag själv. Nej, jag bara. Mm. Nej, men alltså, för det här som du säger nu, att det är ju nästan ingen pedal där ute som är att det behövs en kvart för att göra ett ljud, Nej. utan det är ju ens egna hinder och begränsningar som vi pratar om. Det är klart så här, ja, man måste ta upp en app kanske hit och dit, men det är ju väldigt få produkter där ute som, som är så som du beskriver, egentligen, om man sätter sig in i det. Jo, men, det, men det, exakt. Så att, jag menar, en, en del är ju mer intuitiva än andra. Men, men det, det du säger är ju att om man själv närmar sig en pedal med att ah, det här är nog lite för svårt för mig, då har man redan där förlorat. Ja, exakt. Men, men, ja. Ja, precis. men mm. om man skulle säga då de här blöta effekterna, för jag halkade in på Chase blister så kom, kom det här och det var superbra. Mm. Men det jag skulle säga då, det var ju liksom att när vi satt med HX-stompe där, då, och så hade vi också Mobiusen, mm. Och då vann ju Mobiusen i, i ljudkvalitet. Ja. Det kommer du ihåg när Absolut. vi satt och på? Absolut. Ja. Ja. Mm. Det är en väldigt stor pedal. Mm. Men samma. jag kör på den liksom för att den lät så pass bra. Och sen bara, okej, vad använder jag i Mobiusen som mest? Då? Jo, men jag använde två, jag använde två ljud. Jag använde ko, nej, tre ljud. Koruset, Rotary, mm. skitbra Rotary. Bland och bättre. Ja. ja. Och jag använde... Eh, Harmonic Tram, mm. som var sådär. Mm. Alltså det var väl den, det, jag skulle nästan kunna säga att det var svagheten, i var Harmonic Tram. Mm. Mm. Eh, ja, det använde jag och sen bara, mm, så kom den här eh, har, eh, Harmonius Monk-pedalen. Mm. Som hade liksom, har, gör Harmonisk eh, tremolo s, super, super bra tycker mm. jag. Mm. Eh, och då bara, ja, men vänta nu. Korus, oh, den hade ju två fast, hastigheter också, så när jag körde Harmonic Tremolo på snabbt så lät det lite korus. Mm. Ja, men det funkar. Ja. <laughs> ja. Och sen så, by the way, så har jag ju H9 också. Mm. Som jag kan göra. Okej, du gjorde ett chorus där och så gjorde jag... Eh, eh, vilka ljud sa jag nu att jag använder? Korus... Harmonic och Trem. Och så och körde ja. jag Rotary i, i H9, mm. som jag ändå hade på bordet. Det satt ju mm. under och helt outnyttjat. Ja, ja precis. Så då kunde jag lösa det på så sätt. Och då... Var ju så att i den musiken vi spelar i bandet så använde jag harmonik Harmonic Tremolo. Mm. Det, det var ju det jag använde mest. Ja, precis. Men, och sen så kommer ju Wallross m 1 mm. Som jag har också. Men den togs aldrig till bordet. Bara för att jag tyck, tyckte fortfarande att ...Harmonius Monk lät bättre. bättre. Ja. Plus att den var lite mäckigare också med mycket dolda sekundära funktioner. Ja, och men inte ja. heller när man läste manualen så var det ju inte Nej. liksom så. Och den är ju då en standard pedalformat med samma funktioner som Mobius. Och minst lika bra ljud som ja. Mobius tycker jag. Ja. Så att den hade ju då för de här 10%-ljuden, inte ens 10%, 2%-ljuden, hade ju mm. funkat hur bra som helst. Mm. Men Det är roligt att vi kan ju ändå beröra Mobius som vi bägge två har ägt och använt men i slutändan ditchat. Och jag tror att det smyger sig in lite grann den här... Det, det finns något osexigt med den. Alltså det, för mig är det storleken. Ja. Hade den varit mindre hade den tycker jag. Ja, men det är också... Det är någonting annat. Och Det är lika bra att säga det. Vi ber om ursäkt på förhand för er som känner sig förolämpade. Men det är någonting med den som... Den gör många grejer väldigt bra, men den gör inte någonting bäst. Uh, jag, jag, jag tycker att till exempel Rotorneaden är fantastiskt, vad var det jag använde nästan uteslutande mm. till. Och lite andra specialeffekter mm. som är coola. Ja, verkligen. Lite reverse sånt, och grejer. Ja, och uh, sånt där. Uh, men till syvende och sist så var det någonting, och det, det, det är nog mer personlig bias som jag har mot den typen av pedal mer än vad den egentligen är. Men jag, jag kunde för mitt liv inte känna någon tillfredsställelse i när jag använder den. Det låter kanske konstigt, men, men och då, då hamnar jag liksom i ett läge där jag måste kanske ha två, tre andra pedaler som gör det här på ett sätt som jag tycker är bättre istället för att ha... Då går det här att all, all, all logik och all det här... liksom det vettiga, förnuftiga gå ut genom fönstret för någonting annat. Någon känsla och grej som ibland kan sätta verkligen krokben, för mig i alla fall. Mm. Istället för att ta det vettiga alternativet så tar jag det mindre vettiga alternativet som är jättekrångligt och på alla sätt dumt, men på något sätt ger mig en, bättre, en högre tillfredsställelse. Absolut. Och det där, det där är ju någonting som jag tycker är intressant, att det där är någonting som kan totalt förstöra saker och ting, men om man inte får till det så förstörs det ändå. Förstår du vad jag menar med det? Liksom ja. Man måste gå över ån efter vatten ibland för att hamna rätt. Absolut, och mm. sen så är det ju det här med, vi pratar ju också om den här kurerade upplevelsen. Mm. Eh, som till exempel, jag hade ju en av mina absoluta favorit drive pedaler jag någonsin har ägt. Det är ju den här Vemiram ODS-1. Ja, ODR-1-varianten. Ja, ja. Eh, precis. Eh, Hans Shanks då. Mm. Eh, signaturmodell kan man väl säga. Mm. Eh, fantastisk, mm. kurerad, liksom. Mm. Men att jag är inne nu i en fas där det är inte pedalerna som är begränsningen, utan det är jag som är begränsningen. Alltså, <laughs> så har det alltid varit för mig, känns Vad ja. man kan göra med ja, men ja. Du, har ju, du har ju haft mer avancerade prylar än vad jag har förut. Mm. Alltså, mm. Inom situationstecken avancerade. Mm. Utan nu har jag gått routen mer att nu har jag grej som, eh, om man sätter sig och lägger tid på det så kan jag göra precis vad som helst med det mm. egentligen. Mm. Eh, och det, det är lite spännande, men jag tummar ju aldrig på ljudkvaliteten. Det är liksom det som vinner alltid, hur låter det? Mm. Mm. Och sen så är det ju så också, när jag väljer pedalen nu så måste de ju kunna spela med varandra. Ja, ja det är ju superviktigt med buffrar äh. hit och dit. Och ja, det är en, en grej, men också ljudmässigt. Mm. Och jag mm. har ju alltid då automatonen på. Mm. Så den är, det är liksom den man spelar in. Och går inte de här pedalerna som jag köper att spela in på den, då... Då blir det inte den pedalen. Ja, men den styr lite grann. Så. Ja, men för att ja. den är hjärtat. Och, och jag älskar den pedalen. Och jag är inte villig på att kompromissa bort den. Nej. Och det är också en annan detalj. Så alltså, Har man så här Always On-pedaler på sitt pedalbord, typ Driver och sånt, så är man ju inte riktigt lika bufferkänslig heller. Med i alla fall utgångsbuffrar. Nej, för, att, men precis. för att du har alltid en buffrad signal. Ja. Det är liksom när man stänger av alla pedaler. Men sen också det här sen med... kan du ha mycket innan som gör att det kommer för lite in i det. Ja, ja, precis. Exakt, så kan det vara. Men, men ja. Jag, jag tycker att det här med att det finns... Jag har alltid lockats av pedaler som kan mycket och sen så... vet, spar utrymme och ha coola pedaler. Men jag, jag har lämnat det lite grann och... Det finns någonting i den här enkelheten med en analog pedal oftast då, eller ett enklare digitalt pedal som gör några få grejer, men gör det skitbra. Liksom. Um, och sen så är det gränssnittet också, att jag känner att du har gått åt andra hållet lite grann. Du har gått, gett dig in i, nu ska jag faktiskt lära mig här, nu ska jag lära mig, läsa manualen, nu ska jag förstå Chess Bliss-grejerna. Jag, jag försöker i alla fall. Uh, och jag känner att jag har, jag har varit där väldigt mycket och tröttnat lite grann på det. Så har jag då byggt mitt våta bord som ni såg här om veckan som då har massa avancerade grejer. Så jag måste ge mig in i det igen. Och det är med lite så här blandade känslor jag gör där faktiskt. Men det är lite grann också att vill man nå någonstans, vill man, jag har ett mål, jag vill att det ska låta så här, jag vill att det ska göra det här. Mm. Då får man också göra jobbet. Då får man också liksom svälja det här som jag har lite grann motstånd mot och ge mig in i det. Eller så väljer man att göra en easy way out, men jag har ju valt att inte göra det, så att jag får faktiskt mig själv. Men, men jag tror också att, än eh, en, en gång, för mig så är det, jag väljer ju ljudet först. Mm. Eh, och nu är det ju de pedalerna som jag har på mitt bord nu, som är väldigt avancerade, alla de är ju analoga, fast med digital hjärna då. Ja, just det. Det är väl det också som, de, sådana produkter har inte riktigt funnits på marknaden, Nej. På, med den här nivån. Eh, utan, eh, ofta så är det ju pedaler som kan göra väldigt mycket, är ju digitala. Ja. Och det kan låta jätte, jättebra, det är mm. inte det jag säger. Men, men det är något visst med det där när det görs rätt. Och det där är också en, en orsak till att man dras in i det här igen. Därför att, okej, okay, hade det bara varit så att allt går mot ESP och allt är bara totalt digitalt med latency och allting sånt, så då hade man då hade jag haft länge, lättare att stänga av, men nu drar sig in lite grann i det här. Nu är det inte så att de pedalerna jag har på mitt bord är sådana, mm. men jag kan tänka mig att din grej in i det här avancerade är ju ljudet. Och nu finns ljudet, men det är också på bekostnad av att du måste lära dig pedalen. Ja, men så men, är det ju. Ja, så att, är, att, är att det. Är det är priset inga, man betalar. Ja, det är ingen plug and play, liksom, Nej. tyvärr. Mm. Eh, men en annan grej som jag tänkte på också, som gör mig stressad, då. för det är också en sån här grej, va, va und vad, vad tittar vi på på en pedal när man köper den? Ja, men självklart det är det hur den låter, men sen så är det också vissa grejer som kan göra mig stressad. Mm. Och det är ju för många möjligheter. Nu pratar jag mot mig själv lite ja, grann här. Det har, men, ja, men, ja, men, det... men det har gjort mig stressad. att här. Ja, mm. men Ja Tänk om man gör så här, hur låter det då? hit och dit och, mm. Jag har ju bara sådana pedaler nu, förutom mm. <laughs> hur man och man och, och vad heter det, den här uh, experience. Ja. Men, men, uh, men om, det, om jag köper en multipedal, mm. låt säga en pedal som jag tycker låter fantastiskt bra, som man kan rekommendera alla att köpa som vill kunna använda ett blött ljud åt gången och lite andra ljud också, det är ju M5an. Du kan få den för under tusenlappen. Mm. Uh, en kanonpedal den är midi också, så du kan styra mm. liksom, hit och dit. Det mm. finns några enkla moddar man kan göra så alltså får den låta ännu ännu bättre. Mm. Eh, den är lite stor, men, men som sagt, va, den har ju en, en palett av alla ljud du kan tänka dig som du skulle någonsin behöva. Mm. Tyvärr bara ett åt gången. Ja. Och det är det som stressar mig. Ja. Att, fast, jag skulle vilja ha det här fast med, med fler. Och det, det är det som stressar mig på äh, äh, H9 också. Mm. Men när jag sätter igång det här reverbet, då glömmer jag bort det för det låter så fantastiskt. Förstår du vad jag menar? Så ja. det, det är liksom sådana grejer som jag kan gå och bli stressad över, i eh, alla fall. Men det du beskriver är också en grej som jag har och, och ibland fastnat i det här med att, jag skulle, vilja att den, jag skulle vilja kunna göra det här. Och sen så kan den inte det, men du har ett jättebra reverb. Som Honeon till exempel, du kanske skulle ha ett delay och ett reverb eller chorus och ett reverb. Och sen när jag väl sätter mig rent praktiskt med det så är jag väldigt nöjd med det enda djuren gör. Mm. Så att som i min hjärna har jag konstruerat ett behov som jag i praktiken inte behöver. Nej, och sen och, så hade vi mm. suttit och spelat in plattor hela dagen- och så är det en annan sak. Då skulle jag ju lätt göra en sån här som Rydman har gjort med lådor som man drar, eller sån här hyllor man drar ut som sitter alla driva man har på hit och dit. På ja, ja, precis. Men, men det är ju inte det vi gör. Nej. Hemma här så kan jag sitta och pilla mer med sådana saker, men för mig nu så när jag väljer pedaler så än en gång, ljudet går absolut först. Sen så tittar jag på, vad finns det där ute som gör samma sak, som har fler möjligheter, kanske. Yes. Hur kan jag styra de möjligheterna? För att mm. om de möjligheterna är helt analoga, att jag måste så här, ratta om eller ändra vippor hit och dit, ja, men då, då vet jag att då kommer inte jag göra det live, mm. utan på sin höjd om det är liksom som Huiman som har två olika pedaler i ja, ett. Liksom, ja, där tar det stopp. Men om jag ska liksom så här behöva ratta om ett ju det går ju inte. Då måste jag ha två sådana pedaler. Ja, och, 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 det har jag det har jag nog visst gjort. Det har jag inte gjort. Men det har jag visst gjort. Jag hade Olson boostarna som jag tyckte väldigt, väldigt mycket om och ville ha två lägen. och Då fick jag helt enkelt köpa två stycken. Ja. Men man säger så här, i, i den här som du håller på med, dina här och det är Midi-styrt med nya MC6 Pro och allting här. Ja. har mitt nya bord, jag har liksom en, också den här Motrix-pedalen, det är Midi och det är liksom H90, och det finns hur mycket möjlighet som helst. Jag kan ibland känna det här skriet från vildmarken, alltså det här att här, gå tillbaka till mina rötter, att göra ett bord, Ganska litet med bara vintagepedaler. Alltså, eller, eller bara pedaler som gör den här old school-varianten. Som du inte ens kan köra wet dry på kanske. Nej, kanske wet okay. dry men... Ja, ja. Och jag har ju, ja, nu har vi tjatat om, vi har gått igenom ditt våta nya bord, men jag har ju också byggt ett nytt bord som vi håller på med. Mm. Ehm, och jag har ju dessutom ganska mycket, nu tittar jag här på hyllan här, pedaler som mm. ligger. X antal lådor. Ja, mm. och så har jag ju, om det inte har undgått någon, en förkärlek till Benson. Du <laughs> kan knappast säga att det undgått någon, nej. <laughs> ja, och då är det så att eh, Benson Preamp då, som automatom bygger på, mm. den eh, har jag här. Eh, och det låter helt fantastiskt. Och så har jag fussarna hit och dit, och sen så har jag ju precis tagit bort mitt Discover Delay, som mm. är Magiskt bra. den bästa delay kanske. Ja, så då mm. satt jag här med min, ny, mitt nya bord som jag satt ihop med alla de här pedalerna som vi kommer gå igenom ett avsnitt i höst. Eh, och så bara, nej fy fan jag pallar inte det jag, jag, jag tar bara liksom den, här, de här fuss, den här fussen en senaste stonkboxen jag tar eh, preampen, jag tar eh, Discovery delayet. Och sen, ja, och och sen... Satte jag ihop det och sen så pluggade jag in det i och så bara, Åh fy fan vad bra låter. Alltså ja. det låter som magiskt. Jag, jag bara, jag kör på det här liksom, ja, ja. Äh, Nej, Harmonius Monk också hade jag då. Ja, just såklart. det. Precis. Ja, det, är liksom, ja. det skulle jag kunna göra vårt, eh, vårt band när som helst med. Mm. Och så satt jag det. så, så mässade jag er tror jag, Det är ju för jag, tog jag bara, Back to basic, liksom, nu kör jag det här. Liksom, ja, fan, ja. Lite såhär nanobord nästan, hit och dit. Ja, ja och så bara, men jag ska jämföra det här med det andra bordet. Mm -hmm. mm, så koppla jag in det. Mm. Så bara bara, ja, ah, det är lite bättre. Det nya. Det eller nya. Ja, <laughs> ja. ja men då så. Då har du ju ändå... Då lugnade jag mig. Ja. Men det var många nätter jag låg och tänkte på det när jag ens liksom tog med... Att jag gick in och gjorde det. Jag tog det modet. Ja, för, för tänk, det skulle för tänk, bli så jobbigt. Liksom. Om det blir Alla tvärtom. pengar och all ja. tid. Och... Tänk att bli tvärtom. Det här är enkla, det här låter bättre. Det hade varit jobbigt. Ja, det sagt så skulle jag kunna använda de där grejerna som jag sa vilken sekund som helst ja, ja. i det som vi gör. Om jag nu har råd att ha kvar det också. Mm. Men jag är nu också inne i en fas där jag håller liksom på sätter vilka starkare jag ska använda mest och pedalerna och hitta och dit. Så det är kul också. Ja Nej, och Grejen att jag har mitt gick för det här jättestora till de här två borden istället och det har ett grundbord som jag faktiskt kan göra allt med om jag vill. Och sen det andra är bara lyxgrejen. är också att jag har ju tvingat mig begränsa... alltså ha, Jag har en bordstorlek och det har vi snackat om innan också, att jag har ett mm. bordstorlek som jag får inte, inte svälla ut. För jag har förmåga att kunna svälla ut. Och då svällde jag ut till ett till bord istället för att ha ett stort. Mm. Och för mig har själva formen, alltså själva storleken på bordet, den begränsande eh, grejen har ju varit bra för mig. Mm. Och, att, och då innebär det att jag, jag måste, måste välja vad jag vill ha på bordet. Jag får inte plats för någonting mer. Jag, kan inte, jag skulle kunna säga att jag ditchar det och så alltså köper ett större bord. Men då är jag tillbaka i det problemet jag hade förut. Ja. Och, då, och då handlar det om att, för min del handlar det också om, okej, okay, vad vill jag att pedalen ska göra? Vad vill jag ha för ljud? Men också hur mycket kommer jag få plats med av mm. det som jag vill göra? Och då hamnar jag i ett läge där jag tvingas byta ut eller kompromissa för att jag kan inte göra det större. Nej. Det finns inte plats. Och jag tror att den här begränsande grejen som också kan gå till också funktioner på pedalen. Om fun funktioner är för mycket, möjligheterna för mycket kan jag ibland gå vilse. Men om det är enkelt så kan jag göra enkla val, både ljudmässigt men också det här med hur storleken. Så är det. Så är det. Mm. Så att, ja men det jag tror att, att begränsa sig någonstans, att inte bara se möjligheter är bra för mig i alla fall. Jag säger inte att det är för alla, ja. men för min del så kan jag må bra av begränsningar oavsett om det är funktioner eller storlek eller vad det nu är. Jo, men å andra sidan så är det ju inte så att eh, du har en rutschkana bara, utan du har ju Gröna Lund på ditt bord. <laughs> alltså, <laughs> jag, har, jag har ju fyllt så mitt... Så det du pratar om, det är så här Gröna Lund eller Liseberg eller Six Flags liksom. Alltså, <laughs> ja, jag menar? Det, är, jo, jo. det är inte så att du går från... Eh, från Rushkana till att jag ska nog bygga en gungställning. Också. Nej, nej, absolut inte. Men, men jag, jag, du har ju hört hur jag beskriver mitt bord, ja. mitt lilla bord. Och sen är det tolv pedaler på och det finns ingen som skulle kunna säga att det är ett litet bord. Jag tycker att det är fortfarande är ett lilla bordet. Men, mm. men du har ju rätt. Jag, när jag säger att jag har begränsat mig så har jag gjort det inom en ganska mm. stor ram ändå. Ja. Men en grej som jag tänkte mm. på nu, det, det är så här när man det här 90%-regeln då. Mm. Det vill säga, om man inte använder någonting så mycket så ska man, är det onödigt att det sitter där. Mm. Vi pratade om Huawei förra till exempel- ja. avsnittet hit och mm. dit. Eh, en sån grej för mig var ju att jag har ju eh, mer, ja, de senaste, vad kan det vara? Ja, men 8-10 åt, år i alla fall, alltid haft en Octafuss. Mm. Och så tänker man så här, hur ofta använder jag en Octafuss- mm. Uh, och En av mina drömpedaler var ju en sån här experience, uh, okta, liksom fuss. Mm, mm. Uh, prescription, uh, pre uh, som, som är en ganska stor pedal. Mm, mm. Som gör fuss, och Octa fuss och så swell. Mm. Och så visade det sig att min granne några hus bort här hade en sån mm. en gammal. Så vi, vi, jag, jag lyckades få köpa den av honom. Just det. Uh, Och hade den och var superglad. Och då, jag vet inte om du ha, kommer ihåg den, men jag använde den ganska mycket. Mm. Uh, vi, spelade lite andra, vi spelade lite Doyle Bramhall låtar då, sån här gej, så att jag fick mm. liksom lite mer nytta av den. Sådär. Mm. Den är ju fantastisk pedal. Mm. Men sen när jag skulle bygga bordet så tänkte jag så här, om ja, jag använder den lite så mycket, så att jag bytte, bytte ut den mm. mot en sån här mini-argonaut. Just det. Som låter jättebra, mm. men... Inte närheten. Det är riktigt. ju liksom en Fiat mm. 500 jämfört med... Ja. Med Experience. Alltså ing, inget ont om det, men det är en helt annan grej dessutom. Det är inte en samma pedalkonstruktion. Nej, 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 nej. Men den funkade bra ja. och, och så, så vart det mindre och mindre och mindre. Till slut så använde jag den inte alls. Mm. Och då har, ju liksom, då har ju den gjort så att jag inte spelar Octafus. Just det. Och det är inte bra, tänker jag. Nej så nu, sitter, nu har jag ju Experience och tillbaka. Ja, och och den, den är ju fantastisk och jag ja. kommer ju använda den nu igen mer. Jag älskar ju att trycka i den ibland och, liksom och göra grejer för att den låter så himla himla bra. Och det är ju verkligen exempel på att den tar jättestor plats och den är gigantisk. Men de, den har, den har en, en gravitas, den har liksom tyngden, ja. tyngden av att vara så fantastiskt bra. Så även om du inte använder den, den kanske inte riktigt fyller 90% grejer, men den har ändå, den, den har någonting mm. så att den förtjänar sin plats. Ja, absolut. Och, men då snackar vi, då har du egentligen, egentligen är det ett känslomässigt beslut som inte riktigt har med 90% spärr tänket att göra eller egentligen vad som är praktiskt utan det är bara så att när du väl använder den så älskar du varje sekund. Nej alltså men jag, jag, jag men också, jo, men den, det, alltså min poäng var ju att, att jag bytte ner till en grej som jag använde 10% mm. som, som på grund av dens begränsningar, det ljudet i den gjorde att jag inte använde den alls. Just det. Och då har ju den styrt att jag inte använder den. Ja. Och nu jag sätter jag tillbaka den och då kommer det kanske komma mer procent. Då, blir, då kommer den ju helt enkelt kvala in för 90 procents... Ja, alltså, kanske. Jag kan, ja, ja men ja, ja. mer i alla mm, fall. För, ja. att, för att den är mer användbar och den är roligare och allting sånt. Ja, men alltså, det, sån, det, sån, alltså det, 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 det jag var ute efter är att även, oavsett om du klarar 90 procent eller inte, så mm. är det en känsla du har som gör, som du tittar ner på och ser den där och du tänker på möjligheterna du har, hur bra den låter, så ger det en skön känsla. Vi ja. menar att ja, den kan man ha och lite grann så. Ja, lite så. Ja. Ja, absolut. Mm, mm. Eh, och sen så ändrar man ju smak under, jag menar, den oktafusen som jag hade i många, många år på mitt bord, som jag aldrig använder. Det är mm. den som sitter på ditt bord nu och låter helt magiskt. Ja, ja, men precis. Det är ju sådana grejer också. Men mm. vad skulle jag säga? Ett typexempel på, nu när jag sitter och funderar här på nu, eftersom jag har haft många vonder när jag bygger mitt bord här med de här Chase Bliss-pedalerna som jag då, jagade gränsningen begränsningen och inte dem. Mm. Så tänker jag, för dem, då, då har jag då en som heter Gravitas som är eh, det är väl eh, Tremolo, precis. Mm. Och så har jag då den som heter Warped Final, mm. som är chorus och vibrato. Mm. Jag har suttit och gjort ljud i dem och så där, så de låter helt magiskt bra och de har en massa konstiga, roliga grejer som man kan använda om man vill. Mm. Mm -hmm. um, men då, när jag har haft de här, ska jag, fan, go back to basic istället, tankarna. Mm. Då har jag liksom seglat tillbaka till min mollon-kore som jag hade. Just det. Och Jag kommer att tänka på den nu, för den är ju lika stor som... Det är samma låda som används för, för experience. Ja, just det. De är ja. gigantiska. Nej, inte gigantiska, men, men, men det är för, en och en halv pedal. Är det? För dagens, dagens pedal ja, ja, Exakt. Ja. Och just experience så har ju också rattar som sticker ut på sidan. Men den här har jag ju rattar uppe på. Men, mm. Och den har ju eh, det bästa chorus-ljudet jag tycker. Och den har ett sjukt coolt vibrat sound mm. Men då måste du rätta om pedalen. Ja, och sen får du inte glömma att du hade den på ditt bord i evigheter och nästan aldrig använde den. Nej, men nu, kanske du skulle, nu skulle jag, jag använda den mera, framförallt vibrato-läget. Mm. Eftersom det, ja, det har varit outforskad mark för mig. Men, det, mm. men jag skulle ändå inte köra den för att jag behöver kunna ha korus Och jag vill gärna kunna rampa, mm. med, alltså mellan två hastigheter. Mm. Eh, och jag vill ha ett vibrato sound. Mm. Eh, och då måste jag liksom, ja men då måste jag stå med krökt rygg och, och vrida om rattar och ställa om. Ja. Den är inte byggd för att växla mellan de där Nej. två ljuden. Nej, och då går det bort. Mm. Det är trist, men ja. sant. Ja, ja. Nej, men det finns, ju, det finns ju otroligt mycket att säga om detta. Eh, och vi vill ju då naturligtvis, som vanligt, höra vad ni tycker om jo, men, men, vår, vårt resonemang. Exakt, här. men man kanske ska summera då. Så mm. så tycker jag, jag går alltid vid ljudet först. Sen mm. går jag på hur funkar det funkar ihop med de andra. Vad har de för funktioner? Vad är jag ute efter? Och interaktionen, inte kanske... Jo, för, för att växla mellan de här funktionerna är mm. väldigt viktigt för mig. Kanske eh, eh, Enkelhet går före avancerat, säger jag. Även om jag är inne i, i tvärtom nu. Ja. Men det är en utforskarfas ju. Som mm. sagt var, det kommer kanske sitta enratspedaler där mm. till slut. Mm. Eller inga pedaler alls kanske. Mm. Vem vet. Mm. Eh, men, och sen så är det ju storlek, som sagt var. Mm. Eh, och eh, vad ska vi mer säga? Ja, men så att både du och jag väljer ju inte direkt pedaler pedal efter att de är snygga. Nej, även om det kan finnas ett sådant moment. Kan och, jag välja en snygg så ja, gör jag ja, gör man det. Har, precis men Jag håller inte på färgmatchar och sådana saker som många gör. Nej, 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 det, det, det känns konstigt. Jag tycker det är coolt i och för sig när, ja. när det är färgmatchat. Ja. Men alltså, jag håller med dig. Allt det du säger är det här logiska, det är det här liksom objektiva sånt Och sen så skulle jag säga att det är min utgångspunkt som jag håller helt och hållet med dig. Och sen så kan det hända någonting som det är min... Mina, det känslomässigt som totalt fuckar upp, eller messar upp hela det här smarta, objektiva, sköna, mm. klara tänket. Och sen så slänger jag in en, liksom någonting, något moment som pajar hela upplägget, men som är ändå, som ändå fullföljer för att jag vill jag har en känsla av det hela. Så att jag, vill, jag vill säga att när jag lyckas med det du säger så är allt enkelt. Och ja. När jag då anlåter någon känsla styra någonstans så gör det svårt för mig, men i slutändan när jag får ihop det, om jag får ihop det, så brukar det bli en bättre lösning. Mm. Men sen så men, men, tänker ja. jag också att det här bordet som jag bygger nu, det är ju för att spela i vårt band primärt. Mm. Ja, det är sant. Och det fina med då det här som jag har på det här bordet, eh, nu har jag liksom hela tiden tjatat om att man ska ha satellitbord och hit och dit, och du har gått den vägen nu, mm. medan jag själv hoppade den vägen, och nu har jag inkorporerat det igen, men jag kommer ha olika scener istället. Ja, just det. Så jag har min, min rock'n'roll-scen, mm. Det är väldigt liksom enkelt och sånt. Mm. Och så, några knapptryckare bort så, så blir det... En, ett lekland. Ja, men du snackar om MC6 och... Och jag behöver switchen. liksom inte ja. ändra någonting. Nej. Det är det. Jag, det, Nej. Är, det är bara nya penslar. Så, att, eh. så du är ju egentligen det jag var för ett tag sedan, fast du har en liten smuttare lösning. Eh, ja, fast mm. du hade ju det... Du byggde det så stort så att du inte tog med det. Ja, men det jag menar. Liksom ja, att jag hade switchen, var mycket större ja. och allting sånt. Men ja. en, ett annat mm. tips då som jag eh, måste säga, som har varit väldigt avgörande också för mig, det är det här med vilken volym har pedalen? Mm. Att det passar. Mm. Eh, och det är... Alltså, ju... när ljudvolym eller? eller? Ja, volym. Mm. Ja. Mm. Och hur mycket den färgar ljudet när den inte är på. Vilket mm. är en brygga till våran skåning. Ja. Ja, men precis. Så, eh. Som kommer här, va? Det kommer här. Ja. Sådär, då ska ni vara hjärtligt välkomna till Veckans fölster. Veckans ämne kommer som en liten återkoppling till förra veckans wow-avsnitt. Jag har som sagt skaffat mig en vintage-wowa och den är långt från true bypass. Det måste dock inte vara en vintage-wawa för att man ska lida av det här problemet. För det är inte många år sedan Dunlop bytte till true bypass från den här primitiva bypasskopplingen som har suttit i woworna sedan, ja, sedan tidernas begynnelse. Det har ju liksom vi gitarrister själva fått göra i decennier, den här true bypass-moddningen. Och är också någonting som jag liksom minns från de tidigaste dagarna på GMF-planket. Allt detta att snacka om true bypass-moddning av wow-år. Ja, mycket sådana här switchar har det sålts i världen för att true bypass-modda wow Men, då inne från runt 1970. Ja, eh, så inbringar den visst vintage-värde och då ville jag liksom läsa på lite innan jag drog fram lödriggen och gjorde den här operationen direkt. Och ja, eh, som de här kommer från fabrik så snor de ju både topp och lite signal. Och det är väldigt liksom, det är väldigt liksom, märkbart det här. Det märker man direkt när man kopplar in wowan. Eh, jag har dessutom testat den med en sån här liten eh, enkel loop switcher bara för att liksom kunna köra in och ut den ur signalkedjan utan att ha wah-en på. Och eh, Ja, det är ju inte så gött alltså, det får man nog säga. Det är typ raka motsatsen mot hur jag vill ha det. Jag vill inte bli av med topp på det sättet. Och så känner nog de flesta. Men det finns också de som lärt sig leva med det här, kanske anpassat sin rigg efter det, och nu inte kan vända om. En av dem är Eric Johnson, som förlitar sig på tonsacket i hans gamla Wawa. Med en true bypass Wawa. så hade det blivit lite för vast sound i hans rigg, tycker han. Och Jag tycker det är väldigt kul och spännande att någon som är så petig med sitt sound som Eric Johnson önskar en viss mängd tonsack i signalkedjan. Ett annat liknande exempel är gamla Univibes. De hade ingen switch för att slå av och på effekten, istället hade de ett cancelläge som slogs på när man sätter speedpedalen längst bak i, i hälläge, så att säga. Då slår den av lampan och modulationen stängs av, men signalen går fortfarande genom preampen. Och till skillnad mot de flesta så här klassiska preams man snackar om för gitarr så snor den här lite ton på det sättet att den rullar av en del topp. Men man kan, få en liten, liksom man kan få den lite över Unity, tror jag. Det kan vara så på de gamla att det inte är jättemycket över Unity, men det blir, man kan få en liten boost, blir jag rätt säker på. Så det blir i alla fall ingen signalförlust om man jämför dem med wow WowOne har ju ingen, ingen true, vad heter det förlåt? WowOne har ju ingen preamp, så det är lite dålig, dålig jämförelse, men det är i alla fall det här toppen man tappar. Eh, jag hade en, eh, en Univibe från 2 i England och den hade en cancel-funktion, men den hade också true bypass och jag tyckte den här cancel-grejen var ett riktigt coolt sound. Lite mörkare, rätt middig boost. Jag kan fatta användningsrådet. men jag blev också liksom, ja, jag var glad att jag hade möjlighet att köra den som true bypass också. Man vill inte tappa så mycket topp hela tiden, jag vill inte det i alla fall. Men det är någonting som liksom de gamla inte hade, true bypass, utan då var det pedalen på hela tiden och så gick man till det här cancelläget. Och det påstås att en stor del av Hendrix senare sound, när han hade sin univibe, kom från just att cancelläget var på när han inte körde viben. Och att den här lite avrullade boosten då var en stor del av hans sound. Jag ska inte säga för mycket om det, för att jag, jag vet att det finns mycket myter kring Hendrix och så vidare. Men det låter väl rimligt. Han hade en uni-vibe och inte tror jag att han true by den. Så det, det är en cool grej att spana in. En annan klassiker på det här området är krullkabeln. Som rullade av lite topp och gjorde maxade marshall staplar lite behagligare att lyssna på. Jag tycker det här är ett väldigt spännande ämne. Och jag skulle gärna vilja höra från er som lyssnar och från Fredrik Uffe. Har ni någon gång haft en pedal med risig bypass eller någon annan komponent i signalkedjan och riggen som på pappret eller, ja, eller i verkligheten faktiskt sugit lite ton, inom citationstecken, men när den tagits bort gjort att det totala soundet blev a sämre eller mindre önskvärt. Så att man kanske behåller den där Gamla risiga pedalen som suger lite ton för att liksom man har byggt riggen kring det. Ja, jag är nyfiken. Berätta för mig. Några bonusfrågor också. Är det någon som föredrar wow utan true bypass-modden? Har vi någon svensk Eric Johnson Berätta innan jag tar fram blödkolven. Och hur är det med high-end-krullkablar? Jag gillar liksom funktionen med krullkablar, men jag vill inte sno nämnvärt med topp. Lite är väl okej, okay. så det ska inte vara så här hifidiskant heller. Som, eh, ja, det finns vissa kablar som har sånt också. Men hur är det som, med till exempel Divine Noise och andra så här boutique eh, Tappar man ton i dem också eller? Berätta för mig. Vi hörs väl i sociala medier som vi brukar. Facebook, Instagram, YouTube och Podbean. Och så hörs vi nästa vecka. Hej på er! Ja, alltså det här är ju... Jag tyckte att det var lägligt. Ja, ja, precis. man snygg snygg... Sny, ja. sny, ja. Nej äh, men för, för det är ju en sån grej att... Eh, många pedaler som jag testar genom åren låter fantastiskt, men de har inte tillräckligt med volym för att matcha de andra pedalerna jag har. Nej. Och vi börjar jag ratta ner volymer på dem, så, så tappar magin. Du snackar headroom lite grann, utsignal. Liksom, utsignal, det? precis. Mm. Men, gamla fussar till exempel. Ja. Ljudet försvinner när man trycker på dem, om mm. man har dem ihop med an, andra. Liksom. Och det är ju för att man inte har Marsa-stapeln på full volym. Där gör det inte så stor skillnad. Liksom. Nej, nej, precis. Men, nej. men på en moderat vanlig volym in i sin Blues Junior eller sin Fender Deluxe så blir det nivåskillnad ganska lätt. Ja, men det har att göra med liksom att, att det är också en sån här grej som, för att till följd så sa liksom att har du då en förstärkare som komprimerar, som går ganska hårt på, ja. så, så, så gör du inte, i, alltså där du kör in i en komprimerande, högt, hårt gående, Jimi Hendrix, hans Marshall och vad nu är, så, så blir ju de här a, nivåskillnaden och allting sånt, det, det, det slätas ju ut. Exakt. Men det är alltså bristerna i det som födsel beskriver det här, som liksom att gamla liksom, univibes och gamla pedaler som hade en ganska taskig, eh, alltså som inte hade en klar bypass, som hade något, som där det färgade väldigt mycket och snodde diskant och sånt. Ja, men det var ju ett ljud i sig, liksom. och det var oh, ett, jo, ja, ett ljud absolut. som bidrog till hela, och krullkablar och allting sånt. Mm. Uh, och jag kan tycka att går man den vägen, så måste man också gå hela vägen. Man kan inte, ha, man kan inte välja den typen av uh, pedaler och sladdar, och sen köra in i en Blues vill som går helt rent. För då, det är då det blir konstigt. Om man inte liksom. gillade ljudet. Ja, precis. Men jag menar att det ena... Ja, men då får du göra Erik Jansson-grejen. Ja. Han har ju olika kedjor för olika ändamål. Ja. Och, och du får inte glömma att han har ju också använt på sin, den tiden sina stärkare på väldigt hög volym. Oh, han ja. är ju att sänka volymen oh, och allting ja. sånt. Men jag tror att för att inte... Det är också lite grann, har du väl hört det så är det svårt att, att inte höra det. Oh. Har du väl gjort det här, oj, vad mycket diskant det snodde, okej, okay, vad skönt att man slapp det här hårda. Om mm. det är det ditt resonemang är, ja, men då har du gjort rätt. Men för mig är det här att... Att höra sträng och sånt är väldigt viktigt. Och har jag hört hur luddigt det blir så har jag svårt att leva med Nej, men det. Det är, det är precis, och det är det första mm. frågan fråga. Har, har vi då någon gång, och våra lyssnare såklart, men har vi då, eller, och då svarar jag för mig själv, har jag någonsin haft en pedal som har då eh, gjort ljudet, eh, inom citationstecken, sämre då? Eller, varför ska vi, eller påverkat ljudet så mycket mm. även när den är av så att jag har velat haft den? Liksom. Nej, det har jag aldrig gjort. Alltså, alltså att, att, att man har tycker att ljudet blir så pass bra av det, hur den färgar att jag måste ha pedalen. Jo, men ja. det lät ju som att... Och, och jag, har ju, jag har ju precis sagt att jag har min automaton på hela tiden. Men den har jag ju inte för att liksom göra ljudet dåvar eller liksom sådana saker. Utan, eller fattar jag fel vad han frågar? Alltså jag tänker så här. Om jag som har haft massa bandekon till exempel. Mm som låter fantastiskt när man har effekten på hit och dit. Mm. Men när jag stängt av effekten och bara vill spela vanligt, mm. då har jag ju kräkts på hur det låter. Mm. För att det har färgat ljudet för mycket. Mm. så att på så sätt så är det därför jag inte har något band-eko. Det är därför jag inte har haft, eller har några Och vinterspedaler. De vinterspedalerna jag har haft har jag moddat till true Bright Pass Just för att jag vill inte att det här bortfallet ska ske. Ja. Och det har, inget, det har aldrig varit ett sound som jag har letat efter. Och jag tror, jag tror det är så här, bortsett, men om man går tillbaka till de gamla hjältarna som, är, som inte är Clapton, höll sig, men eh, Henriks då. Ja, men han, han lyssnade inte. Okej, okay, hur låter det här rätt in? Och hur låter det så här? Utan han körde alldeles det rätt in och sen drar han upp stärken tills det lät bra ihop med sina effekter. Nu låter det bra. Ja. Och sen så lyssnade alltså, han, han. Han hade aldrig behov av att, ja, men Hur låter det egentligen? Nej, Utan han, han, han behövde vo, ja. volym. Ja men, ja, men precis. Och det är det jag tror att ska man leva med den här typen av grejer som snoreffekt eller snor liksom som muddar till bypass-ljudet. Man ska inte lyssna efter det, för att man ska lyssna på helheten och funkar helheten så ska man låta det vara. För att om man börjar lyssna på, okej okay, hur låter man köra den in och mm. hur låter man köra rätt in och sånt, då har man helt plötsligt massa variabler som, ja men det lät ju annorlunda mm. och det lät, Lät bättre eller sämre? Men helheten, det är det ja, som Absolut, jag tror. Mm. och egentligen så glömde jag säga en sak i tidiga segmentet som, som verkligen kvalar in här också. Att när jag väljer effektpedaler, mm. alltså inte drivar, utan alltså, våta effekter, man mm. säga. Mm. Då har jag ju en tendens att välja de som inte är för extrema. Mm. Eh, jag vill att de ska vara en del av ljudet, och jag vill inte att de ska ta över grundljudet. Ja, just det. Och det kanske är, är ju problemet som jag annars kan ha när man har sådana devices som, som färgar för mycket. Mm. Eh, till exempel ett ekoplex eller någonting sånt. Mm. Eh, men precis som du säger, att eh, utkomma från det och ha det på hela tiden och tycka att det är coolt och man liksom ställer diskanten full på stärken för att kompensera, gå kompensera ja. det är en annan sak. Mm. Men det, så har jag liksom aldrig gjort för att jag tror också att man blev ganska tidigt skadad när man kom in och började hålla på med grejer det här med true bypass hit och hit och det är jävla satyg att blanda med det här. Det är den dörr som, har man väl öppnat den så är det svårt att stänga den igen liksom. Ja och, men det är svårt och, att kombinera dem. Ja Precis, för att om jag då spelar i ett, i ett vanligt rockband där jag vill ha delay på något solo ibland och använder ett bandeko, då, då får du välja på att antingen ha det ljudet på hela tiden Alltså stänga av effekten då, mm. men ändå att den är på, påverkar. Mm. Eller trycka på den när du vill ha den. Mm. Och då kan det ju vara att ljudet försvinner eller det blir för högt. Alltså det, det, ja. det kan vara komplicerat. Ja. Jag tror helt enkelt att vi har kommit för långt i vårt gäsande och nördande. Och vi har vänt för många stenar för att, för att kunna acceptera en, den här helhetstänket. Låter det bra så låter det bra. Men vi har ju alltid ja det låter jättebra, men kan jag få den här sista procenten att låta ännu bättre? Sånt? Och så, så ändrar man någonting och så faller hela grejen. Ja. Och det gjorde ju aldrig de här, jag tror varken Eric Johnson eller Jimi Hendrix, utan de satt ihop de här grejerna, nu lät det bra. Och så lät man det vara så, för det här låter bra. Istället för vi som sitter hemma på kammaren, vi tänker för mycket. Ja men så är det. Ja. Så, och sen så kan man ju också göra det lite lättare för sig, som jag till exempel har gjort, som man kör det här semi-dry-wet- grejen. Mm. Att jag har en torr starkare hela tiden som går. Mm. Och sen så har jag ju en blöta i en annan och då kan jag köra effekter som alternerar ljudet ganska mycket. Ja, för och, du har alltid och, din torra... Alltid kärnan intankt. kvar ja. och det är kärnan som försvinner på de andra och det är det som många gitarrister vill ska försvinna också. Mm. Att det blir runt och trevligt och, mm. och sägigt och hit och dit. Så att det, det är ju olika skolor helt enkelt. Ja. Men jag personligen har ju alltid, jag kommer ihåg när jag spelade funk, med funkbandet och jag hade hade en smallstone stone pedal mm. Mm. och träck på den så lät den fantastiskt men ljudvolymen ändrades jättemycket. Mm. Jag hade en mutron mm. så här, pedal, en loopfilter, liksom försvann. Mm. Och då innan jag liksom lärde mig sådana grejer att jag kunde kom fick trycka, trycka in boost också liksom, och sådana saker. Kompensera för. Ja, att eller att man köpte mm. en butikvariant utav av som hade justerat volymen ja. till Unity åtminstone. Och då var du igång. Liksom. Då var man igång, ja, precis. Ja, precis. ja. ja. ja jag, jag tror för mig har ha det här... Äh... Ja, jag tror att den båten har gått. Mm. Där jag kan gå tillbaka till old school-grejer och sen så leva med det. Mm. För att jag tror att jag skulle behöva spela på en sån volym så att, som kompenserar för det andra. Så jag kan att, och, att, det funkar ju inte. Liksom. Mm. Det, det som jag precis tog upp är ju liksom mm. 100% anledning till varför inte jag har mer electro mm. För pedaler Jag tycker att de låter fantastiskt, mm. men de äh, gör för mycket när de inte är på. Ja, <laughs> framförallt de gamla. Liksom. Ja. Exakt, mm. exakt. Mm. Så att, jag vet inte vad vi landar i hela, men vi landar väl i att det är väldigt era-specifikt. lite grann så. Mm. När det inte fanns andra val att göra på den tiden så hade man det man hade. Och idag när det finns miljarders val så väljer man något annat. tror jag. Ja, och Det är en grej. Mm. Och sen så personligen så är jag också att för mig så är förstärkan så himla viktig. Det är där liksom jag utgår från. Det är där jag mm. börjar. Mm. Och Jag köper ju inte en förstärkare för en massa, massa massa pengar som jag sen förstör med. Nej. Ja, nu använder jag ordet förstör, ni fattar. Men man har olika smak ja. och sånt. Och ja. det, det syns är det som är så härligt. Det ja. finns ju inga rätt och fel. Ja. Men är det klart, skulle man eh, ha, spela på en Marsa-stapel mm. eh, och kan tämja den lite grann genom att använda en krullkabel som tar bort. Det är väl kanon. Ja. Då, gör man det, kan. Då gör man det kanske. Ja, ja. ja det här är som, ja intressant diskussion. Och, och den är tidlös. och och, och uråldrig, får man lov att säga. Ja. Mm. Men, men ska vi lämna det så länge och ta oss... Vi ska lämna det mm. och vi ska gå in på veckans pryl. Ja. Där är en pedal som, som har tagit det här i anseende, helt enkelt. Ja, det är ja. klart. Bra, kom igen. Veckans pryl. Ja, veckans pryl. Ja, en ny mm. stjärna på ditt bord. En, en, en uråldrig ny stjärna kan man ja. säga. Eller rättare sagt, kombinationen En ny. ny förpackning. Ja, precis. Ja. Vi pratar alltså om MXR Phase 95. Mm. Man skulle kunna säga att det är Tanga-versionen av... <laughs> Speedo Tanga-versionen. <laughs> av då gamla MXR... Eh, vad heter den? Face 45 och Face phase... 90. Som man slagit ihop, ja. Ja, mm. och gjort det till en minipedal. Det här är en pedal som... Jag har lite grann haft äh, ögonen på. Jag har ju, vi har ju pratat tidigare om att det finns vissa effekter som vi har, kill your darlings, som inte har riktigt fått plats på bordet. Och ja, med Facer är inte en sån effekt som jag hade gärna velat ha, men som jag har tvingats ditcha av olika skäl. Lite Waylon Jennings direkt. Ja, äh, typ. Och jag, men så har jag kommit fram till att ja, men jag vill nog ha en Facer, men jag får inte plats med en Face 90 eller en small stone eller någonting sånt. Så jag gick ut och kollade lite grann och då hittade jag den här. Och jag tror lite grann det som, det som drev mig dit var att Fölster köpte en Face 45 som Analogman hade som hade... Jävligt cool. Moddad. Och jag har alltid varit inne på Face 90, det här swooshet. Men sen så, det 45 -man gjorde var att den lät så här soft. Och det var nästan som att jag inte hörde effekten. Och ibland kan jag tycka att svorsan blir för mycket. och Jag vill bara bredda det. Allt var 45 -man, klockrent. Mm. Men så hittade jag då ni, eller 95 då, som både har 45 -man och 90 om man skulle vilja ha det klassiska. Och? Mm. Skript Och du har, kan slå av och på skriptläget eh, Och skillnaden däremellan kan vi prata om lite grann sen. men Kan man inte mm. bara säga då, mm. det här med skriptlogo det är ju mm. därifrån det kom ju. Det var de mm. tidiga modellen och hade en speciell loggo. Ja, en logga ja, skrivstilslogga helt enkelt. Ja, och säkert. då och kallas det för skript ja. Det kan vara, det är inte, inte alla som vet, jag visste inte det, det var, ja, jag vet vet ganska länge, men, mm. men just det här det är det det handlar om. Det. Ja, det är de tidiga ja. och sen någonstans mitten, slut på 70-talet, jag vet inte om det var jag kan inte året, 75 till 77 någonstans. Så kom den här klassiska ja. blockloggan mm. som man ser på. Men bara så att man vet vad vi pratar ja. om. precis. Mm. Men ska vi testa den då? Vi kör mm. in i Wallrossen igen. via har Tysktelen. Den yes. låter så här då. då. Eh. Ja, full volym på allt. Mm. Och då har vi eh, 45-läget. Yes, 45-läget först. Utanskript. Utanskript. Låter mm. så här. Ja men jättesnyggt. Och det, här, det är det här jag gillar som jag har upptäckt nu då. Hur man då med det här läget kan lägga till ett väldigt subtilt, det rör sig lite grann. Nu har vi då, vad har vi speed på? på? Ja. Klockan 11 till ja, 11. Typ, gan tiderna. Ganska halvlångsamt svep mm. som gör att det blir liksom lite rörelse bara. Mm. Ska vi testa med lite drive? Nu sitter den före drive. Ja. Eh, då låter, vi kör då med Jägers eh, Thermo pedalen jo. På rytmläget. Ah, ah, snyggt. Snyggt. Ja, snyggt. Ja. Om man då går över till... Eh, vi, kan, vi kan dra upp speeden till klockan tre någonstans. Så kan vi höra hur det här låter när man kör lite högre hastighet på. Ja, det är sny också snyggt. Det, här, alltså det som är coolt med det blir det här, lite hårdare, blir det ju. Ja, Det som är coolt med 45-läget tycker jag är att man får det här lite pseudo-univibe-känslan faktiskt. Mm. Så, och eh, man kan nästan få lite så här tremolo. Alltså många varianter som man får lite så här, ja, varianter på helt enkelt. Uh, jag skulle vilja testa. Jag börjar från noll, mm. du spelar och så, så under hela tiden du spelar då, så går jag upp till max. Ja, för det finns bara en ratt på den och det är speed. Ja, exakt. Mm. Så att, jag börjar på noll så snackar vi inte mer. Så du spelar bara så ganska snabbt så går jag upp till fullt. Ja, du mm. kör ett svep. Mm. Ja, snyggt. Alltså mm. jag, tycker, jag älskar det här läget. 45an har jag ju avfärdat som den fattigare kusinen till 90, men jag måste säga att det här är återupptäckte. Men om jag ställer tillbaka den där vi börjar mm. så det låter det så här. Och så trycker jag i script då. Mm. Trycker ur, spelar så trycker jag i Det har ju faktiskt ingen skillnad. Ja, det är en jättesubtil skillnad. Och det, det, som, det som händer är skript när man trycker i den, mm. då får man lite mindre feedback mm. av intensiteten. Så att du, du tappar lite av det här swishet. Det är väldigt subtilt. Där, men du får ett lite rundare ljud som har mindre, mindre feedback helt enkelt. Jag går ut till klockan två då. Mm. Då man ju mer skillnad. Ja, och då får man ändå mer av det här Univide-vibben. Ja, för, för det som jag tyckte kom när du drog på den lite, att det var lite hårdare klippning kändes det som. Mm. Vilket försvann nu med skript. Ja. Så det är en jätteskön funktion. Den är subtil som sagt, men väldigt så här, enkel. Ska vi testa 90-läget då? Ja, det klassiska. Då kör jag först, eh, om du spelar eh, så är det nu på 45 och så går jag över till, eh, till 90. Och nu är klockan då 11. Mm. Ja, men visst, kom det. det kom det, det, här klassiska liksom. Och det är det här, om du sätter den på ännu långsammare. Funkar det här? Ja, så är det det här ljudet man känner igen det ifrån. Liksom. Jag drar på lite drive. Det är snyggt. Nej, men alltså Face 90-ljudet är ju det som alla känner igen, som är det som är mest använt av alla Face-ljud, inklusive Van Halen och alla, mm. alla andra. Men vi kan väl testa att göra ett svepet där också. Det här kommer nog höra tydligare då på olika. Okej, okay, då börjar vi på noll. Ganska mycket på noll också. Då var på fullt. Ja, ascoolt. Ställ ner den till klockan 11 igen på speed och sen testar vi då att gå mellan det vanliga och skriptläget. Ja, precis. Mm det hör man det ändå tydligare tycker jag faktiskt. Ja, det... jag, ska, jag ställer upp hastigheten lite grann då för att mm. höra igen. Då. Mm. Gå, till, gå tillbaka till det vanliga då. Och sen så går det... Ja, nu är det vanligt först. Ja. Mm. Eller hur? Mm. Då, då fick du nästan som att eh, det gavs, eh, gick halvvägs ner till 45-läget någonstans nästan. Jag, mm. tycker ju, jag, tyck, jag tyckte att eh, den låga sättningen lät i mina öron lite härligare utan script, mm. medan de högre vann med script. Ja, men då tar du bort, alltså, för då får du hastigheten och intensiteten öka lite grann mm. och sen tycker du i script så lugnar du ner svorset lite grann, för det mm. blir så accentuerat. Exakt, har, exakt. Ja. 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 så vi testar den med Drive också då? Ja, gör det. Tyckte du i script nu. Mm. Snyggt. Ja. Jag är jätteglad när den här pedalen. Liten och oansenlig, men jag har massvis med coola färger att använda nu. Och inte bara så här svursigt som ibland kan bli väldigt väl mycket en typeffekt, utan även de här subtila varianten mm. tycker jag är väldigt coola. Men du har den före driver eller efter? Nej, jag har en före, ja precis. Mm. På ett traditionellt sätt. Så att det blir lite mindre effekt. Hade jag haft de efterdrivarna hade det blivit väldigt mycket swooshi, tror jag. Just det, om man ska mm. till Van Halens-grejen så vill man kanske ha det efter, va? Ja, Eller är det, ja, det är Nej. flanger? Ja, det är flanger, Nej. ja. ja, det är exakt. ja jag, jag, jag tror att som allt annat så får man prövas fram. Och Men vad, nu, vad är skillnaden man... med en och Flanger, flanger? Uh, oh, en bra fråga. F flanger är ju en... Uh, där har, det är som koruset, att du har ett delay. Du tidsskjuter det ja. och sen så är ju flanger en kortare variant av korus. Mm. Och phaser, ja, jag kan inte exakt tekniskt. men det är i alla fall två olika pedaler. Ja, men det, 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 de är besläktade kan man säga. Ja. Kanske ni som lyssnar kan ge oss en bra teknisk beskrivning. Jag har för att vi har pratat om det här i ja, ett avsnitt. Ja, jag, jag, jag ganska när när gick igenom det här, eh, skillnaden på, just när vi pratar om just att delay-pedaler som man kan gå ner under 20, då kan man ju få lite... Flange. Exakt, precis. Mm. Jag tror att... att, att, att 20 millisekunder. Ja, jag tror att Facer har en annan extra grej än ett telefon eller någonting som knycklar till mm. fasen lite grann. Jag vet inte riktigt. Ja, men trevligt är det, om man tänker sig då att man eh, ställer tillbaka den på 45 och, och så bara byter lite på och så kör lite drive och sen så... Eller vi kör utan först. Utan nu är det drive-pedalen då lite grann. Du kör lite liksom... Det. Det breddar ju ljudet, liksom. Ja. Direkt. Även om den är väldigt subtil nu så ja. är det ju stor skillnad. Och jag upplever som att den trycker på lite volym eller om det bara är som den tillför. Så den är inte, det blir inte helt uh, unity tycker jag när man drar igång den. Nej. Mm. Men, uh, nej, den bidrar till något väldigt coolt tycker jag. Kul. Mm. MXR Face 95. 95. Ja. ja. Men vad bra. Mm. Jag tror vi ger oss där idag. Ja, det gör vi faktiskt. Mm. Tack för idag så hörs vi. Ha det allihopa. Hej hej. hej, hej.